Då är det här alltså en första delen i en serie av seminarier om filosofi. Vi ska kicka igång det här. Jag heter Erik, jag kommer vara kvällens konferencier som ska lotsa er igenom det här. Men ni har inte kommit hit för att höra mig prata, jag är bara lekman när det kommer till filosofi. Så istället så vill jag presentera vår första talare som kommer inleda det här. Och han heter Andreas Karlund. I en komplex värld så måste vi analysera nu har jag skrivit, ja. Vi måste analysera helheten och det är med fokus på tidslösa principer som Andreas försöker göra just det här. Så jag välkomnar honom upp. Ni kan applådera så länge. Jag vill tacka Ashkan som bjudit in mig idag och har gett mig chans att få prata ikväll i några minuter. Ett huvudtema i mitt arbete som filosof är hur saker och ting hänger ihop. Om vi tittar tillräckligt djupt in i saker och ting så finner vi ofta att de liknar varandra till sitt väsen. Vi kan ta ett exempel. Ansvarstagande och moral. Kan riktigt ansvarstagande vara något som är utan moral? Och kan moral vara något som är separerat från ansvarstagande? Naturligtvis är det här två olika begrepp som vi kan definiera olika. Men om begreppen själva ska betyda någonting finner vi att de är ungefär identiska till sitt väsen. Ansvarstagande är moral, moral är ansvarstagande. Och det skulle vara konstigt. En moral som är separerad från ansvarstagande och ett ansvarstagande som är separerat från moral skulle naturligtvis vara konstigt. Så jag kommer att prata om ansvarstagande, så kommer jag även syfta på moral. Om vi lägger till två ytterligare ord, hälsa och kunskap. Om någonting bidrar till hälsa, är inte det då en form av ansvarstagande? Och detta något som leder till hälsa måste vara någon form av undervisning om vad som är hälsa. Så även om vi begrundar dessa begrepp, hälsa, ansvarstagande och moral, så finner vi att även dessa är svåra att separera från varandra. Om vi skulle separera dem så skulle de upphöra att vara funktionella. Så att säga. Vad är ansvarstagande som inte bidrar till hälsa? Och vad är ansvarstagande som inte ökar kunskap? Och motsatsen blir då det omvända. Okunskap. Motsatsen till ansvarstagande är väl brist på ansvarstagande. Och ohälsa är saker som förblir separata. Så att säga. Ansvarstagande utan att främja hälsa eller med kunskap blir på något sätt separerat från kunskap och hälsa och är därmed inte ansvarstagande. I det första kapitlet av min bok så begrundar jag till exempel utbildning på liknande sätt och kommer fram till att riktig utbildning måste vara en slags utvärderingskompass. Något som fokuserar på det väsentliga. Som Erik inledde här så blev vi i en väldigt komplex värld som blir allt mer komplex. Vår kultur, vårt kulturella arv byggs bara på. Och vi kan inte lära oss allting, utan vi måste ha någon slags fokus på vad som är väsentligt att lära oss. Och det här är då vad jag kallar för tidlösa principer. Och en av dessa principer är att allting är anslutet.
Och jag glömde säga hälsa och kunskap. Hälsa har mycket att göra med så att säga, självkunskap. För vad är det vems hälsa är det vi försöker främja? Jo, det är ju människors hälsa så att säga. Så att förutom tidlösa principer så fokuserar jag på självkännedom. Psykologisk hälsa kan vi säga. Och anslutet med den här principen att allting är anslutet är förstås att människor har en brist på så att säga, frihet. Det är oundvikligt att människor som befinner sig i en kosmisk, biosfärisk, kulturell och genetisk kontext är kraftigt begränsad i sina möjligheter. Och därav måste vi förstå att vi kan inte förvänta oss ansvarstagande till exempel utan hälsa, utan att främja hälsosamma människor. Och vi kan heller inte förvänta oss ansvarstagande människor som inte har kunskap om hur man agerar ansvarigt, så att säga. En annan tidlös princip är att saker har sin motsats. Att saker utgörs av polariteter. Och om vi ansluter det här med självkännedom så kan vi säga att människor består av... Människor är inte enhetliga, de är inte integrerade. Vi har liksom en kropp och ett sinne som ofta inte är integrerade. Vi har ofta känslor och tankar som inte är integrerade. Och vi har internaliserade kulturella normer, konditionering, som inte är integrerade med våra biologiska temperament och energier och så vidare. Så precis som allting är anslutet måste vi även vara uppmärksamma på hur de delar som människor består av, vår psykologiska komplexitet måste integreras och betraktas som en helhet. En tredje tidlös princip är att saker är i ständig rörelse. Ingenting står still, ingenting förblir vad det var. Och detta gäller även våra psykologiska processer. Om vi så att säga bestämmer oss för att agera ansvarstagande eller att vi ska vara kärleksfulla, alltid på gott humör, så är det sällan att detta håller, för saker och ting kommer in från miljön som vi inte har väntat oss, som gör oss upprörda. Vår psykologi vilar inte på en stark grund. Så därför kan vi heller inte alltid ta ansvar, för vi är inte beredda på hur vi kommer reagera på vad vi möter i livet, så att säga. De flesta människor reagerar istället för att agera. De flesta människor kan nästan liknas vid marionettdockor. Vi ser det på alla politiska rörelser som pågår, ideologier. De flesta är så att säga reaktiva. Någonting händer, så sker en reaktion. Men det finns inget som agerar utifrån en slags självständig princip som fokuserar på vad som är så att säga rätt på ett stadigt, stabilt sätt. Och om någonting ska vara så att säga förnuftigt, om någonting ska vara främja hälsa, så kan vi förmodligen anta att det här är tidlöst. Någonting som främjade hälsa på stenåldern kan vi tänka fortfarande gäller, fortfarande främjar hälsa. Så därför är det bra att känna till en sån sak som det väsentliga, såsom tidlösa principer. Och den fjärde och sista som jag tänkte presentera här är att eftersom saker och ting ofta är anslutet, så finns det ofta en analogi mellan saker och ting, till exempel mellan komplexiteten i individen och komplexiteten i samhället. Och vi måste förstå att vi kan inte bara så att säga läka och förbättra individer utan att samtidigt förbättra samhället. Och i samma princip kan vi inte heller bara
fokusera på att förbättra samhället utan att även arbeta med individer och läka eller förbättra individer, så att säga. Så det var en kort introduktion. Nu glömde jag bort min avslutning här, men tack för att ni har lyssnat, och jag hoppas att ni har blivit nyfikna och kanske vill titta vidare på mitt arbete. Så tack så mycket. En till applåd för Andreas Karlund. Ja, lite saker jag glömde prata om innan. Schemat ser ungefär ut nu att vi har en bit till. Och sen vi startar lite senare, men runt 7 kommer det vara en ny paus. Och då kommer man kunna ta lite mer kakor, apelsinjuice, och även om man vill då köpa Andreas bok så kan man köpa den här. Det kostar 150 kronor Swish, och vill man betala kontant kan man prata direkt med Andreas. Annars kan man även köpa den på Adlibris. Men without further ado så vill jag introducera the man of the hour, Ashkan D. Salehi. Applåd. Okay, good.